Jo, jag heter Viktor Lindbäck. Jag jobbar som verksamhetsutvecklare på Riksantikvarieämbetet i Visby. Och jag har nyligen färdigställt ett antal digitala guider för Glimmingehus, ett större projekt. De här nya digitala guiderna, de bygger på tillgänglighet, för att den här borgen är ju inte särskilt fysiskt tillgänglig på något sätt. Och där har syntolkning en viktig roll. Och det är Magnus Johansson från Iris Media som kommer att hålla nästa presentation som har gjort de här syntolkningarna. Syntolkning i sig är ett sätt att förmedla visuell information genom andra informationsbärare, framförallt då i ord och berättelser och även i ljud. Framförallt när man pratar om syntolkning så brukar det handla om tillgängliggörande för personer som har nedsatt syn eller av andra skäl inte kan ta till sig visuell information så bra, till exempel olika typer utav kognitiva nedsättningar som kan göra det svårt att tolka det visuella. Det här med syntolkning, det är ju någonting som berör de flesta som i någon form jobbar med förmedling. Enligt lagen om tillgänglighet till digital offentlig service och med början från den 23 september 2020 så gäller det att alla videoinspelningar som offentlig sektor sprider digitalt ska vara både textade och syntolkade. Det gäller både på webben och även så långt som möjligt även på videoplattformar och i sociala medier. Ett ställe online där jag nästan dagligen stöter på det här med syntolkning, fast kanske det inte kallas för syntolkning just där. Det är det här att lägga in allt texter till bilder. När man lägger någonting, till exempel som jag ofta gör på Riksantikvarieämbetets K-blogg. Det tycker jag själv, det är svårt att hitta detaljnivån när man ska beskriva bilderna i text. Ja, men hur mycket och vilken information är relevant att ta med? Räcker det att jag skriver ett torg med en bänk och träd? Eller ska jag skriva att det är ett solbelyst torg och i förgrunden står en grön träbänk? På ryggstödet kan man se brännmärken efter en cigarettändare och intill bänken står två björkar där löven har börjat gulna. Sånt är svårt att veta. Och det är därför jag har pratat med Magnus om möjligheterna att kunna hålla en workshop inom syntolkning för de som är intresserade av att veta mer. Så jag kommer i samband med presentationen att ta upp intresseanmälan för workshop i syntolkning som kommer att anordnas av Riksantikvarieämbetet. Den hålls av Iris Media och kommer att vara kostnadsfri för deltagarna. Och det kommer att bli två kurstillfällen, ungefär 2 timmar per tillfälle, plus en hemuppgift mellan tillfällena som man då gör och sen får feedback på vid träff nummer 2. Preliminärt så har vi tittat på vecka 50, alltså Lucia-veckan. Men det finns lite flexibilitet där, så att i samband med att ni gör intresseanmälningar, skriv gärna också om det funkar med vecka 50 eller om det finns andra önskemål, om det är speciella dagar och tider som det handlar om. Så att jag lägger länken i chatten nu, både med min mejladress och också en länk till de här nya digitala guiderna på Glimmingehus. Och sen lämnar jag över nu till Magnus Johansson. Syntolk och producent på produktionsbolaget Iris Media i Stockholm. Jag har jobbat som syntolk i lite drygt 10 år. Och på Iris Media så syntolkar jag och mina kollegor allt möjligt. För jag har till exempel syntolkat Livrustkammarens basutställning, Historiska museet, Nobelmuseum och många fler. Vi har Vikingagården Gunnersgård i Upplands Väsby utanför Stockholm, Sandhamn i Stockholms skärgård. Vi syntolkar jättemycket film av olika slag. Det kan ju vara en film som kanske ingår i en digital guide. Det kan vara informationsfilmer från olika myndigheter till exempel. Och det är även biofilmer som vi syntolkar. Också det väldigt mycket för SVT och UR. Och det har vi gjort sedan de började sända syntolkade.
Och Iris Media, vilka är vi? Från början, långt tillbaka. Och vi introducerade förinspelad syntolkning i Sverige på 90-talet. Och sedan dess har vi hållit på och syntolkat massa olika saker. Jag ska prata om syntolkning, vad det är och hur det kan användas. Och vad är då syntolkning? Jo, det är att med talade ord beskriva hur någonting ser ut. Och det kan ju vara vad som helst egentligen. Och man försöker måla bilder med den synnedsatta inre öga. Och målsättningen är att det ska bli en likvärdig upplevelse för den synnedsatte som för den seende besökaren till föremålet eller utställningen. Det är det vi strävar mot. Och gruppen, målgruppen då, synnedsatta består, ingen vet exakt hur många, men det är över 100 000 i alla fall, för ungefär 100 000 personer inskrivna på syncentralerna i landet. Och jag tror att Socialstyrelsen uppskattar det till runt 120 000, men ingen vet exakt så. Men det är en hyfsat stor grupp. Och varför ska man då syntolka sin utställning eller besöksmål eller film eller sin digitala guide? Jo, självklart för att göra de som inte ser. Och när man gör det så bidrar man ju samtidigt till ett mer demokratiskt samhälle. Får tillgång till den här informationen. Och det var tydligen något problem där med tekniken här. Men nu ser ni förhoppningsvis den här bilden här. Det är ett öga med tre liggande böjda linjer, halvmonoformade, och det är en symbol som används i framförallt tv-sammanhang. Och symbolen då betyder syntolkning. I tv-sammanhang så betyder det att programmet är syntolkat. Då ska vi se. Vi ger oss i kast med lite exempel, för jag ska ju prata om hur man kan använda syntolkning i olika sammanhang. Och det här nybygget känner ni kanske igen, Glimmingehus, Stenborgen nere i Skåne. Den är från medeltiden. den har vi syntolkat, eller rättare sagt en 3D-modell av borgen. Det gjorde vi på uppdrag av Riksantikvarieämbetet. Och den här 3D-modellen, den ligger då som grund i en digital guide som Riksantikvarieämbetet har tagit fram. Så tanken är då att besökaren till Glimmingehus får en surfplatta där man får olika typer av information om borgen. Man går runt och tittar i den, och 3D-modellen visar då det medeltida utseendet, alltså hur det såg ut under medeltiden i borgen. Och det finns massa saker i den här guiden, bland annat då syntolkning som man kan lyssna på. Och jag tänkte vi skulle lyssna på syntolkning till ett av rummen som låter så här. Förstugan med Vildmannen, syntolkning. Det här lilla avlånga rummet domineras av en jättestor murstock som är placerad längs ena långsidan mitt emellan två dörrar. Murstocken är byggd av tegelstenar. Murstockens nedre del har en pyramidliknande form. Där pyramiden slutar tar en vertikal rak pelare vid. Den når upp till kryssvalvstaket. I ett av rummets hörn står en manshög stenstaty som föreställer en naken så kallad vildman.
Hans vänstra arm är böjd i 90 grader och korsar bröstet. Handen håller i en grov träklubba vars ände vidrör marken. Den högra armen faller ut med sidan. Handen greppar en hare. Vildmannens hår faller ner på ryggen och det stora skägget når en bit ner på bröstet. Ja, och när vi gör en sån här syntolkning så skriver vi först ett syntolkningsmanus och då tittar vi givetvis på 3D-modellen. Sen spelar vi in det i vår studio. Därefter så ljudbearbetar vi inspelningen så att det låter schysst ljudmässigt. Och sen är det klart, så att det är en väldigt enkel process och tar inte speciellt lång tid heller för det mesta. Kröning. Man kan ju också syntolka utställningar som jag var inne på. Och när vi brukar syntolka en utställning så skapar vi ju även berättande ljudfiler då om föremålen som ingår i utställningen. Och inte sällan så har vi blivit ombedda att göra en dramatisering istället för att bara lite mer objektivt förmedla fakta. För att många som upplever att det levandegör föremålen på ett annat sätt än en mer neutralt utformad text. Så att en sån här ljudguide med syntolkning består alltså av två delar kan man säga. Den berättande delen och syntolkningsdelen. Och jag tänkte vi skulle lyssna på hur det kan låta på Livrustkammaren som vi som sagt var syntolkade för något år sedan. Det här är kröningsvagnen nere i vagnshallen och så här låter ett utdrag ur dramatiseringen följt av ett utdrag ur syntolkningen. Kröningsvagnen. Stockholm den 26 november 1751. Adolf Fredrik och hans maka Lovisa Ulrika är på väg till Storkyrkan för att krönas. Det långa kröningståget skrider lugnt och värdigt upp för slottsbacken. Längs vägen står massor av nyfikna åskådare. Titta! Där är drottningens kröningsvagn. Den som jag jobbar med. Herre Jesus, så vacker den är! Vet ni att golvet inne i vagnen är gjort av sköldpaddsskal? Va? Jajamän! Och nästan hela vagnen är gjord i valnöt. Byggde ni den bara för att drottningen skulle åka i den? Vi byggde den inte. Vi gjorde om den. Den var över 50 år och gammaldags som tusan. Ja, men vad var det ni gjorde om? Vi jobbade mest med korgen, snidade nya skulpturer. Som den där kronan och spiran ovanför dörren. Gjorde ni dem? Alldeles själv? Nej. Inte dem. Gjorde ni drakarna och palmkvistarna? Nej. Blomrankerna? Nej. Lejonhuvudena? Nej. Men vad var det ni gjorde då? Jag sopade träspån i verkstaden. Jaha. Syntolkning. Kröningsvagnen är juvelen bland kungliga praktvagnar. Den är 6,5 meter lång och drygt 3 meter hög. Karossen drogs av 8 hästar spända framför kröningsvagnen i par. På korgens utsida har de 4 hörnen prytts med lejonmasker. Ur lejonens öppna gap hänger stora tofsar. Över och under lejonen tronar små bevingade. Man kan ju också syntolka besöksmål. På bilden här syns ett av gruvhålen på Utö. Och vi har gjort en guide för den här gruvbyn med dramatiseringar och syntolkningar. Och när vi gör en sån här guide till ett besöksmål så påminner det om förfarandet när vi gör en syntolkning av en utställning. Men när vi gör en sån här guide till besöksmålet så brukar vi alltid inleda med praktisk information. Det kan vara till exempel att ge en översikt över området, att berätta vilka sevärdheter som ingår i guiden
kan handla om hur man tar sig hit till besöksmålet med kollektivtrafik eller med bil. Var eventuellt café finns, var toaletterna ligger, om det finns sådana. Lite sådana grejer. Och vi har också vägbeskrivningar så att den synnedsatte kan ta sig mellan sevärdheterna för, ja, på egen hand helt enkelt med hjälp av de här vägbeskrivningarna. Och sen har vi också givetvis då berättelserna och syntolkningarna. Så jag tänkte att vi skulle lyssna då på ett utdrag ur de här sakerna från Utöguiden, alltså ett utdrag ur praktisk information, vägbeskrivning, dramatisering och syntolkning. Så här låter det. Välkommen till Utö gruvby och ljudguiden med syntolkning. I ljudguiden kommer du först att få en vägbeskrivning till varje sevärdhet. Sen följer en berättelse och sist kommer en syntolkning. Vi kommer på vår rundvandring att besöka sevärdheterna i den här ordningen. Först går vi till vägskälet vid värdshuset och där gör vi ett mycket kort stopp. Sen fortsätter vi till gruvhålen och därefter besöker vi. Vägbeskrivning till gruvorna. Vi håller till höger i vägskälet. Snart går vi förbi värdshuset och mitt emot på andra sidan vägen står ett rött hus. Det är gruvmuseet. Vi fortsätter rakt fram och går förbi ett stort gult hus. På bolagets tid låg skrädhuset här. Efter att vi passerat skrädhuset tar en grusgång vid. Den leder oss fram till gruvorna. Fy fan, vilket slit det var. Stå och banka på ett spett för att få ner stenblock som satt löst. Ja, först sprängde de så det dånade i hela gruvan. Och sen kom jag och Johan och banka och bände. Och mörkt var det så in i helvete. Ljuset från lampan, det fladdrar som en gast i natten. Och farligt var det också. Åh, det var nära, Gustav. En tum närmare så hade Sten kunnat kamma mittbena på dig. Det allra värsta var om en krutladdning inte hade gått när de sprängde. Kom han åt den med spett. Ja, då var det inte nådigt att vara människa. Gustav! Hur gick det? Svara! Syntolkning. Båda gruvhålen är mycket stora och dessutom vattenfyllda. Det är ungefär 4 meter från gruvkanten ner till vattnet. Väggarna är oftast lodräta. Skogen växer ända fram till gruvkanterna. Vi börjar med Nyköpingsgruvan. Om du står med ryggen åt det håll som du kom ifrån så ligger den på höger. Ja, det var ute. Om ni vill lyssna på fler såna här guider, dramatiseringar med syntolkningar, då kan ni gå in på irismedia.se/landskapetshistoria. Där ligger 10 såna här guider som jag har gjort i samarbete med Stockholms läns museum och Sveriges hembygdsförbund. Och det är 10 sevärdheter då som finns inom Stockholms län. Syntolkad film. Ja, det går ju som sagt vara utmärkt att syntolka film oavsett om den ingår i en digital guide eller ligger på webben. Och för att påminna lite då om det här med webben så är det ju så att är man en aktör inom offentlig sektor så måste man ju numera då syntolka sina filmer som man har på webben och i sociala medier. Och det har då att göra med det här webbtillgänglighetsdirektivet som kom för 2 år sedan. Så vad vi gör då när vi syntolkar en film, det är att vi skapar ett ljudspår med en berättarröst så att det blir som en speaker som ligger och rullar då. Och vi förfaringssättet är väldigt enkelt. Skriver först ett syntolkningsmanus, spelar in det, ljudbearbetar. Sen mixar vi då syntolkens tal med filmljudet så blir det schysst balans där. Sen är det klart. Så att det är också en enkel process.
Och kanske en av de viktigaste sakerna är att göra det här urvalet. För som bekant så säger ju en bild mer än 1000 ord. Och 1000 ord, det blir lite väl mycket om man ska syntolka en film. Så att man får göra ett snävt urval, och då är det bra att förstå vad det är som är det allra viktigaste. Vad det är som den synnedsatta behöver veta för att kunna hänga med i det som sker. Och när man vet det då, så får man då formulera sig på ett kort och målande sätt. Och sen lägger man då in de här syntolkningsreplikerna där det är dialogtyst i filmen, för man vill inte prata över det som sägs i filmen. Och jag tänkte vi skulle titta och lyssna på en syntolkarfilm då som har gjort en film om Timrå. Solen skiner över Timrå. En flicka sätter leende upp en affisch på en Timrå-spelare över sin säng. En äldre man letar i ett förråd. Ja, där var det. Han tar fram en hockeyhjälm som han sätter på huvudet på en pojke. Ett ungdomslag tränar på rinken. Ett äldre par spelar bordshockey, en pojke tittar på. På tvn i bakgrunden pågår en hockeymatch. Pojkar i hockeyutrustning följer Timrås bortamatch på mobilen. Nu kör vi! Hockeylek för de minsta på en villaltan. På olika platser följer människor Timrås match. I hemmet, på jaktpasset, på stranden och vid massafabriken. Timrå är klart för final! Ja, ja, ja! Alla hoppar och dansar av glädje. En bil stannar mitt på en bro. En man och en kvinna går ur bilen för att krama om varandra. En film från Timrå kommun. Jag ska nämna en sak som jag tror att jag missade att säga i början här när jag pratade om målgruppen synnedsatta. Det är att det finns olika grader och varianter av synnedsättningar. Och de allra flesta har synrester, alltså ledsyn. Och många har kanske sett bra i unga år, men med stigande ålder så har synen försämrats. Man kanske har drabbats av någon sjukdom eller något annat. Gruppen som är helt blind, den är inte så stor. Det kanske är lätt när man tänker synnedsatta att man tänker att synen är helt förlorad. Men det är snarare undantaget än regeln. Därför kan man också när man syntolkar referera till kända föremål och använda sig av färger, eftersom majoriteten av de som tittar och lyssnar förmodligen då vet hur färgen röd ser ut eller hur olika föremål ser ut, även om de inte ser dem så bra idag. Ja, det om det. Syntolkning av bilder och allt texter. Man kan ju syntolka av bilder, tavlor och konstverk som de som omger mig här. Jag har ju syntolkat många sådana utställningar och konstverk genom åren, både inne på museer men också ute i stadsbilden. Och den här bilden vi ser här, det är ju då från en dalgång i Kebnekaise fjällen. Och om man har ganska mycket utrymme att syntolka den här, det må vara i en guide eller som text, som löpande text till exempel på en hemsida, så kan man ju tillåta sig att inkludera lite mer information om bilden, men utan att förlora sig i små detaljer som kanske bara riskerar att förvirra användaren av syntolkningen. Så om man då har ganska mycket utrymme att syntolka, då skulle en syntolkning av den här bilden kunna låta. Ett hav av gråa stenar breder ut sig på botten av en dalgång i fjällen. På en av stenarna i förgrunden sitter en man med ryggen vänd mot oss. Han bär en mörk dunjacka med uppdragen luva. Den får honom att smälta in bland stenarna.
Mannen tittar mot den uformade dalöppningen i bakgrunden av bilden där snöfält varvas av mark. Här växer varken träd eller buskar. I fjärran bortom dalöppningen framträder fjälltoppar i ett tunt molndis. Den här bilden är tagen i juli, men det ser inte ut så när man ser sig omkring där. Otroligt steril miljö. Så kan det låta då om man har mer utrymme. Men det är inte alltid man har det, den lyxen så att säga. Ibland måste man vara väldigt fattad. Och då kommer vi in på alt-texter. Alt-texter, det är alltså alternativ text. Ett textalternativ till bilder som ligger på en webbplats. Och sådana här alt-texter är ju bra att ha, för att då kan även synnedsatta besökare till webben ta del av den visuella informationen. Och det är ju också här då, för att påminna igen om de här webbriktlinjerna inom tillgänglighetsdirektivet, som gör att offentliga eller aktörer inom offentlig sektor måste numera syntolka sina bilder som ligger på webben. Och den här alt-texten då, den bakas in. Den är inte synlig som löpande text, utan ja, förekommer separat kan man säga så. Så att det funkar så att den synnedsatta då har en skärmläsare som läser upp all text på sidan och även då alt-texten. Så när man kommer till en bild så kan man då lyssna på en syntolkning av bilden. Det är viktigt att vara kortfattad, för att många av de här skärmläsarna, de har svårt att hantera längre texter. Så om man kan formulera sig kort så är det väldigt bra. Ju kortare desto bättre, nästan, utan att det blir löjligt kort förstås. Så om man skulle skriva en alt-text till den här fjällbilden, då skulle det kunna låta så här. I ett stenhav i en fjälldal med snölegor blickar en man mot den uformade dalöppningen i bakgrunden. Betydligt kortare än den första versionen där. Och det finns massa med tips och riktlinjer för hur man ska utforma alternativ text. Men det har vi inte riktigt utrymme för idag att gå igenom, så vi nöjer oss med detta, tänkte jag. Ja, det var vad jag hade att säga om syntolkning och guider och hur man kan använda det i digitala guider, 3D-modeller och annat. Om ni vill nå mig och prata om dessa ting så kan ni mejla mig på den här adressen som visas nu, magnus.johansson@irismedia.se. Om ni föredrar att ringa så går det givetvis bra. Då är det 072 587 8663. Ni kan också besöka vår hemsida irismedia.se. Där kan man läsa om syntolkning och även annat som vi pysslar med. Tack för att ni lyssnade. Tack så jättemycket, Magnus. Mycket intressant. Ja, har vi frågor i chatten? Då ska vi se. Lina assisterar mig nu med frågorna. Jajamensan, det har kommit in en fråga här. Jag har en fråga gällande tillgänglighet i syntolkningen. Hur tänker den på olika målgrupper i formuleringen av syntolkningen? Exempelvis barn, språksvaga och så vidare. Undrar också vad det finns för regler kring benämningar. Exempel hur används könsidentifiering av personer i bild och så vidare. Ja, om vi börjar med det första, så får man ju generellt sett så försöker vi använda inte krångliga ord så att alla ska kunna hänga med. För att det är ju svårare att backa i en ljudfil än i text. Så att inte krångla till det är ju onödan, och undvika att liksom försöka briljera med språket så där, med vändningar och annat. Utan hålla det ganska enkelt. Om man ska syntolka någonting för barn, så då kanske man ytterligare får tänka på det här med ett enkelt språk. För att de ska kunna ta till sig informationen helt enkelt. Vi blir ibland ombedda att göra syntolkade guider för barn. Och då har vi givetvis det i bakhuvudet när vi formulerar texten. Det kan också påverka vad man väljer ut. Att
beskriva. Om det är en stor monter med massa grejer i, så kan man inte beskriva alla ting, utan då får man välja ut ett fåtal föremål och beskriva. Och är målgruppen barn, ja, då kanske man tror då att ja, de här sakerna, det här svärdet, tycker de nog är kul, eller den här skölden till exempel, och så berättar man om det. Den andra frågan, hur man benämner personer, var det så? Ja. Ja, det, där har jag väl inget riktigt bra svar. Alltså, är det uppenbart att det är en man, så säger vi han. Är det uppenbart att det är en kvinna, säger vi hon. Ja, jag har inte något egentligen ett superbra svar på det. Förutom det jag sa. Men det är inte så att det finns några regler som är formulerade, utan man behöver kanske gå lite grann på sin eget omdöme. Det finns inte något fastställt så att man alltid ska skriva så här eller skriva så här. Nej, det gör det inte, utan det är upp till den som syntolkar att bestämma sig för hur hen vill formulera sig helt enkelt när det gäller de här sakerna. Och det kan ju vara mer extra viktigt i vissa sammanhang om man verkligen tänker på sådana saker. Så att, men inga fasta regler för detta. Tack. Ja, det är ju också, den där diskussionen är ju intressant, och den kanske man också kan ta med sig till den workshop som Viktor pratade om innan. Bara en kort fråga. Hur mycket jobbar museer med syntolkning? Vet du någonting? Är vi bra på det? Eller är det mycket kvar att göra? Ja, det är nog ganska bra. Ja. Men det kan nog göras ännu mer. Mm. Vi har ju jobbat med väldigt många museer, framförallt i Stockholmstrakten. Mm. Vi är baserade i Stockholm, så det fällde sig ganska naturligt. Men ja, jag törs nog påstå, nu kanske många blir arga där ute, men att ja, det finns nog mer att göra, att man tänker på det med syntolkning ännu mer. Jag tänkte vi testar med de som lyssnar, och vi ställer en fråga till er. Har du själv eller har din organisation använt sig av syntolkning? Så får vi se vad vi får för svar där. Ja, det finns, titta. Det är alla. Ja, nej, men om du kollar, vi ser ju lite grann här. Det finns en del kvar att göra, kan vi nog konstatera. Jag vill bara påminna då om det Viktor sa tidigare, om att Riksantikvarieämbetet kommer att anordna en workshop om syntolkning. Kostnadsfri för deltagare, kommer vara två tillfällen, cirka 2 timmar per tillfälle. Med också en läxa däremellan med en uppgift att göra. Vecka 50 tror jag det var Viktor pratade om. Och ni som är intresserade, det finns ju i alla fall en 50% här som inte har jobbat med syntolkning tidigare då. Så kan ni mejla anmälningsintresset till Viktor, och jag tror Viktor nu lägger ut sin mejladress i chatten. Så mejla till Viktor och berätta om ni vill gå på den här workshopen. Och jag, om jag får bara flika in att det är då från och med den vecka 50. Där. Men även på andra sidan nyåret så går det givetvis bra att köra såna här workshops januari, februari till exempel. Så. Toppen. Återigen, tack Magnus, tack för att du var med. Vi kommer att nu fortsätta alldeles strax, bara någon minut eller två innan nästa programpunkt. Men vi behöver göra ett litet kort avbrott för att fixa med tekniken. Vi hade ju i början att det laggade lite grann. Så inför nästa presentation, så vi gör en kort paus bara för att se till att allting ska fungera till det bästa. Tack Magnus för att du var med. Ja, tack själv. Tack för att vi kom.